Så kör vi igång. Jag vet ju ingenting nu. Nej, nej, du vet ingenting. Det är då det blir som bäst. Glenn vet ingenting. Han kom ut hit innan och så såg han den här skyliften. Ja, vad ska vi göra nu, kaptenen säger han. Så att vi kastar oss ut. Nej, det ska vi inte göra. Idag ska vi inte kasta oss ut. Inte utan fallskärm i alla fall. Nej, inte utan fallskärm. Skepp och hoj alla stekhällslovers och välkomna till ännu ett gott höjdaravsnitt skulle jag nog vilja kalla detta. Det är både att vi ska spela in avsnittet på hög höjd och att vi har en riktig höjdare, en riktig nationalklenot skulle jag vilja säga, Glenn Hysén. Välkommen tackar till kanalen. Tackar. Och jag håller inte med dig riktigt där, en vanlig jävla dåre bara. Ja. Så jävla vanlig är det inte alltså. Det ska vi prata mer om där uppe sen. Ja, ja, ja. Vanlig jävla dåre, det är väldigt ödmjukt sagt alltså. Det är ju en av våra absolut största fotbollsstjärnor genom tiderna. Så är det och det behöver du inte hålla på att dribbla på. Nej, nej, nej. Vi har haft flyt och varit med rätt ställe med rätt gubbar och sådär. Det funkar bra. Ja. Yes. Vunnit det mesta som går att vinna på 80-talet. Ja, jo. Ja, det gick hyfsat. Ja, det gick hyfsat. Vann dåtidens Champions League får man nästan säga att det var. Ja, inte riktigt, men det som är nästa steg. Ja. Ja. Inte Champions League. Nej. Men det är bra, åt det hållet. Yes, yes. Så är det. Jag har varit nere i fiskehamnen i morse och ropat in en låda makrill. Och det är de största storleken på makrillen. De största makrillarna fick jag ta på en hel låda. Nu ska inte vi göra åt en hel låda. Vi ska åt 5 stycken stora, fina tror jag det var. Och tillsammans med den stekta makrillen så kommer det att bli spenatsås och kokt potatis till det. Det låter ju för jävla gott. Ja. Ja. Och naturligtvis när man kommer till Göteborg också, vad passar då inte bättre än att dricka Göttena-bira. Göttena-bira. Och har du sabrerat champagne någon gång? Om jag har serverat det? Sabrerat. Sabrerat. Du vet att man hugger av halsen. Korken eller hand? Ja. Att man har, titta här nu. Den. Och så hugger man av korken på det så åker den iväg och åker över ända över 11. Ja, det skulle jag gärna vilja se. Ja, det skulle, jag trodde du menade att du skulle hugga av flaskhalsen. Liksom. Ja, men det ska vi nästan göra. Ja, okay. Men det gör vi sen när vi kommer ner. Ja, gör vi det. Yes. Är du redo för detta nu? Ja. Det är inga frågor. Det roliga med Glenn var att när jag ringde honom och så frågade jag, är du höjdrädd? Han svarade på en millisekund. Nej. Men jag har aldrig varit uppe på 60 meter vad jag vet. Eller ja, det kanske har varit. Jag har ju stött på Älvsborgsbron, men... Men inte, men vad fan, det här blir hur bra som helst. Vi hoppas att det inte blåser för mycket. Blåser det för mycket så måste vi gå ner igen. Ja, det lät mig med det. Nej. Då gör vi som så. Här är makrillen som jag ropar in. Så den kan du ta den. Yes. Jag tar med ett par göttända så vi har lite till. Det är jättebra. Strålande. Jajamän. Det här blir bra. Ja, Fredrik. Yes. Glenn. Ja. Glenn Hysén. Ja, jag snackar om. Ja. Min son, han var jätteglad alltså. Han spelar fotboll. Han spelar fotboll själv. Ja. Eller vad heter det? TPS. TPS? Ja, då. Han är Finland. I Finland? Ja, Finland. Ja. Hallå, gubbe. Tjena, Glenn. Hallå, tjena. Jag ser dig, gubbe. Mikael. Mycket ska man vara med om innan man ramlar ihop. Så. Har du i ordning på allt nu? Jag tror det. Ja, gött. Det känns så. Men Pelle var spösäker. Fredrik, kör vi uppåt. Att jag valde den här platsen, det är för att... Mycket för att du är ju en Hisingsgrabb. Jajamän, du menar att man kan se Hisingen eller? Om jag inte är helt borta va, så är detta stora delar av Hisingen va, eller?
Det här? Ja, eller där borta. Nej, någonstans. På andra sidan kanalen. På andra sidan kanalen. Andra sidan i Hisingen. Ja. Det här är Majorna. Ja, ja, men alltså på, ja, precis på andra sidan där. Ja, på andra sidan. Ja. Så vi har det som är god bakgrund där. Jajamän, jajamän. Är det sådär så du vill titta ner eller? Nej. Ja, jag kan inte titta ner. Jag har inga större problem med det här. Men att den är så jävla högt alltså. Ja. Det var helvete. Är den varm och god eller? Ja, jag satte igång den nu. Så nu går den på högsta värme. Okej. Okay. Det här är ju grymt alltså. Vilken jävla utsikt. Alltså. Helt sjukt. Hela goa hamninloppet där borta. Och så är det, tänk, har det varit spöregn nu? Ja. Tänk om gott väder. Här kommer en stenabåt in där borta också. Ja, var länge sedan man åkte dem? Det var länge sedan. Åh, herregud, ja. Säkert 20 år. Ja. Ja, det var ju väldigt sådär förr, tycker jag nästan. Ja, men då var man ju med jobb. Vi var över vår och annan helg, ja. alltså fram och tillbaka. Inte låg över där, utan med båten bara. Ja. Åkte över och åt lite gott och köpt med lite öl hem. Jajamän. Framförallt fick isa lite öl på vägen. Ja. Ja, precis. Men det här är gott, vet du. Ja. Och där har vi skrapan bakom där. Ja. Vad fan, hur hög var den? Ja, vad är den? Den är väl, är den 300 eller drygt 200 meter? Ja, jag vet inte. Jag kan inte det. Ja, det är mäktigt. Och det byggs ju något så in i helvete i Göteborg också. Så det är ju kranar överallt. Ja, ja, och det är inte bara bygger. Det är ju alltså, renoveringar av saker och ting. Så det, ser ju, alltså, det går ju inte att komma fram någonstans. Nej. Vad sa du? Det blåser inte bara. Nej, är det lagom för dig eller är det okej? Okay? Ja, det är bra. Det är bra. Ja, det är gott. Fan, man är ute och gör... Man är inte jättekaxig så. Man är inte gör kaxig. Nej. Precis, och det gläder mig faktiskt, Glenn, att vi tackade nej till den där starka innan vi åkte upp, vet du? Ja, nej, det hade nog inte varit så bra. Nej. För då vet vi inte vad som ska hända. Nej. Och krampaktigt står vi och håller i oss här. Ja, jag känner det alltså, utan att... Jävlar. Men jag tänker så här att det spelar ingen roll om vi håller i oss eller inte. Ramlar vi så ramlar vi. Ja, det är ju kört ändå. Det är baggis. Ja. Jag bara hoppar precis uppåt igen när man kommer ner. Vad sa du? Jag kan gå ner. Nej. Det är så mindre där, säger han. På 10. Om det behövs. Ja. Om det behövs. Du bestämmer. Du har koll på säkerheten. Det är du som har koll på säkerheten, så för fan. Jag har koll på maten och sådär. Vi var ju i fiskehamnen i morse, jag och kamerakvinnan. Ja. Och kamerakvinnan är min till lika hustru då, sedan 26 år tillbaka eller någonting och sådär. Och hon har det här tvivelaktiga nöjet, alltid stå bakom kameran och huttra och frysa. Medan jag står här och dricker och äter gott. Ja. Och så gör vi ett avsnitt i veckan, det har vi gjort sedan 3,5 år tillbaka. Så detta blir väl avsnitt 189. Herrejävlar, nu har ni varit runt på många ställen. Ja, mycket hemma och så en del ute också med gäster. Och här, i alla fall, så detta är alldeles nyfångad, nyfiléad makrill. För det skippar vi att göra här uppe. Ja, det förstår jag mycket väl. Ja, eller hur? Alla har varit lite... Och här är det nu... Så vi får vänta på en liten god värme här. Ja. Nu glömde jag det här mitt sån här tråg som jag ska... Tråg? Ja, alltså jag skulle... Har du slängt skiten? Ja, nej, men de är ju redan filerade. Jag skulle göra dem, Eva. Så du vet, jag hade förberett den, men vi kan ju inte åka ner bara för att hitta en liten plåtbytta. Nej. Så jag får göra ordning dem här i, helt enkelt. Ja, det går bra. Ja. Herregud. Det är så när vi är ute i fält här så kör vi det lite primitivt och glömmer man någonting då, vad gör man då? Det är väl bara att försöka lösa det. Ja, absolut. Jag känner att jag lutar mig över här så här. Inte komma för nära kant. För att hitta jämnvikt så. Nej, så jävla kaxig är man inte här uppe alltså. Det var högre än jag trodde. Så. Nu har jag saltat dem lite gott där, va? Och så tar vi mjöl. Mjölar in dem lite. Ja. Vi ska ha lite god peppar i det också.
Här har jag en riktig gammal hederlig kaffekvarn. Vad har du målt sönder skiten när det gäller? Ja. Men det här är Majorna. Majorna, ja. Yes. Jag är uppväxten där borta på andra sidan på Hisingen. Ja. Längst upp i Biskopsgården. Bitåt. Yes, över bron och så bort där. Ja. Yes. Och du började din fotbollskarriär i Varta. Alltså om jag ska vara helt ärlig så började jag faktiskt i Gais. Du börjar och slutar i Gais menar du? Ja, första halvåret. Ja. Jag spelade fotboll överhuvudtaget. Ja. Då hade vi ett par kompisar inne där vi bodde. Ja. Vars släktingar var med och gjorde olika saker i Gais. Ja. Så det blev Gais första halvåret för min del. Ja. Men farsan tyckte det var lite för dålig ordning i Gais. Ja. Så att det sket sig och sen blev det Varta för det var närmare och så var det ju på Hisingen. Ja. Så att därefter var det Varta i ett antal år. Var det en stor klubb på den tiden? Ja, ja, de är stora fortfarande. Ja. Fast det är ju inget, de har ju aldrig varit högre än division 2 eller 3. Nej. Så att det är ju inget topplag så liksom, eller ja, som har legat högre upp i serien. Nej. Men en jävla bra ungdomsverksamhet och hade vi då i alla fall. Jag kan inte svara på det idag, men många bra underbara ledare som gjorde att man fick bra uppfattning om vad man höll på med. Ja. Ja, det är ju det som är det viktiga. Var det det som hade du så här goda förebilder där i Varta då? Eller var det en farsa som... Nej, men det var eller hur kom det sig att du blev den du blev? Mycket tack vare farsan. Han har ju tränat mig i alla år i den åldern då. Ja. Men sen hade vi även en stor jävla äng som var mellan alla höghusen vi bodde i där. Ja. Och de var hur stor som helst. Det var ju säkert 100 ungar ute varje kväll, varje eftermiddag, och spela fotboll spontant liksom. Det var inte att det var i en klubb då. Ja. Så det har man ju varit ute och spelat ett antal gånger. Får jag ställa sig lite kanske uttjatta fråga, men hur många hette Glenn där av de 100 ungarna? Det var inte så många tror jag. Vad kan en Glenn Persson var det en som hette. Sen vet fan om det var så många mer. Men det var sen, så det samlades i IFK då? Vi var ju fyra stycken i Blåvitt. Ja. Glenn Harm, Glenn Schiller, Glenn Strömberg och jag själv då. Ja. Men det är ju ganska unikt att det kan vara fyra stycken i ett samma lag. Vi kör i olja i den. Ja. Det som är lite grann nu det är ju att det blåser och... Lågan på stekhällen blir lite orolig sådär. Ja, ja, ja. Det krävs mycket att den ska blåsas ut, men vi ska se om vi får upp värme, annars så får vi be kranföraren gå ner till 100 meter. Ja, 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 det är ingen fara. Vi är på 150. Jag skulle nog må bra av det också. Ja. Man är inte så jävla kaxig när man är uppe. Nu skrattar kamerakvinna glatt där bakom. Och hon där stackaren, hon är så otroligt snäll med min fru, alltså, och när jag kommer med såna här galna grejer, hon bara liksom, ja, nej men det är klart vi kör det. Ja, ja, ja. För hon vet att hon har liksom inget val när det blir sådär. Nej, det blir så ändå, ja. Eller hur? Ja, ja, ja. Vad är max på den här ställningen du kom upp? Denna. Hur mycket? 56 meter. Är det det ni är på nu eller? Ja. Nej, jag har tänkt lite grann. Ja, det är bra. Säg 86. Det finns en lite större. Jag gjorde ett företagsgig ute på Backaplan förra året. Okej. Okay. Och då hade vi en 70 meters kran. Hos Liftkunga. Och ska köra ett gig idag med 300 högrevsburgare som jag ska smasha till deras goa kunder. Men nu är jag på väg upp här med Fredrik, Sveriges vassaste kranförare. Absolut, absolut. Och han säger att vi ska upp på ett riktigt högt antal meter. Och jag bara väntar tills han säger att nu är det max. Och här uppe ska vi nu då alltså försöka och göra dagsrekord vad det gäller smashburger på hög höjd. Snart är vi framme på 70 meter. Då ska han få med varm hand ta över kameran. Och så ska jag med ännu varmare händer
smasha en riktigt god högrevsburgare till Fredrik. The master of the crown. Ja, det är gott. Är vi på 70 meter nu? Yes. Yes. Nej, nej. Här gjorde jag en sån här panering i påsen. Det är ju väldigt smidigt när man är ute i fält också. Slipper vi stå med ett stort jävla tråg. Det skulle blåst åt helvete allting. Ja, det är klart. Så är det. Så att så här kör vi igång. Hur länge ska man ligga i sen då? Lite grann bara. För att i detta sen så ska vi göra en spenatsås. Åh, herrejävlar, det låter gött. Ja. Och det här är ju en sån här riktigt god göteborgsrätt, som jag ser det i varje fall. Och ja, fisk överhuvudtaget i Göteborg. Det var makrill framförallt. Ja, eller hur? Riktigt fet och god makrill detta. Det är en klass 1 makrill. Vad heter det? Klass 1. Vad innebär det? Att den är den största modellen. Det fanns flera lådor i fiskehamnen i morse. Ja, ja. Och det finns det klass 1, 2, 3 och 4 säkert också. Fyrorna, de är ju jättesmå då, va? Ja, ja, ja. Och de här är riktigt fin storlek. Och det fanns bara en enda låda. Så jag var där med Leröj som är en stor fiskegrossist. Han visade runt mig Iman där. Okej, okej, okej. Så fick jag ropa in den här lådan. Här, den här lådan ska vi sikta in oss på. Men det är alltså två aktioner. Här inne är det räkrummet och havskräftor då. Räker, kräfter och fisk. Ja. Och samtidigt, då är det en snubbe som här som kör räkorna och så där kör kräfterna och så körs fisken där ute då. Men det här är det stora, är det ryggraden i det hela kan man säga? Räkorna är viktigast. Ja. Men måste fisk och räkor gå via auktioner? Kan inte ni köpa direkt från en båt? Inte längre. Det går inte? Nej. För riktigt. Okej, förr gick det. Det är ju auktion. Men det är auktion, det är så det funkar. Och så köper vi från danska auktionen. Ja. Säger han så här lite mystiskt. Jag vet inte riktigt där hur det var förr. Ja, för, som alla säger, var mycket bättre förr. Saker och ting har förändrats. Ja. Men det är ordning och reda kan man säga. Så ja, det är det. Det var väl ordning och reda förr också. Men då kanske man var mer tjenis med skeppare och man köpte den vägen. Var, och man kanske slapp åka hit. Det är mycket papperarbete och det är mycket... Och hårda kontroller kan jag tänka mig också. Ja, på fångstzoner och jag såg det var en kille där borta som plockade ut små bitar ur någon torsk. Ja, vad var det för? Jag skickar ju prover. Det är prover? Ja, precis. Nej, det är fångstzoner och det är jätteviktigt. Det är som Leroy som är så stort. Du har ju hav och vatten så det är rätt så gör de kontroller. Ja. Det gör de rätt ofta. Ja. Och då är det fel zon och du har slått in... Det är inget bra. Nej. Men det är allt det här som köps då, så kommer ju all information sen. Ni kan ju se man tar ut lappen så står det liksom redskapen, var är den liksom fiskat och vilken båt och liksom, allting står ju. Så det här är ju liksom en svensk båt då. Mm. Och de har sina kvoter, fiskarna också. De får inte ta upp hur mycket som är. Nej. Är det en årskvot de får? Ja, precis. De har ju bestämda kvoter. Sen är det ju inte alla som får det de ska ha. I övrigt är ju danska båtar överlägsna som kommer in. Du menar överlägsna? Att, ja, som är räke. Ja, det är liksom större delen av räkeaktionen är ju danska. Okay. Där har vi en norsk. Linnea. Är någon skillnad mellan danska, norska och svenska räkor tycker du? Eller är det bara liksom... Räkorna pratar ju inte vissa, va? Men... Vissa har ju... Alltså de vill gärna ha lokalt. Mm. Så generellt... De svenska båtarna kan sticka iväg i pris. Ja. Det gör det. Men inte för att de är bättre utan för att de är svenska?
Nej, jag ska nog inte säga den är bättre eller sämre. Nej. Många gånger kan de här danska båtarna vara bättre. Mm. Men jag är lite inne att det är... Vi är inte så låsta på det. Det är ju priset och kvaliteten, såklart. Men annars, som sagt, jag vet att många handlare, småhandlare... Mm. Ja, men det, vi står ju till exempel där och vill ha en från en lokal båt. Mm. Eller, ja, då blir det så. Men det står till exempel färska räcker från Smögen. Är de fiskade utanför Smögen där då? Eller är båten som är hemmahörande där bara? Ja, lite så är det. Och sen åker de ut någonstans? Ja. Längs med kusten, så de är lite här och var. Mm. Sen kan man ju, jag kan ju titta ju på dem så man vet vilka som kommer in. Ja. Så här ser man ju alla båtar som är ute då. Och det är deras position just nu? Ja, precis. Ja. Och så lär man sig vilka fiskebåtar och vilka räkbåtar. Och så vet man på ungefär. Och sen är ju väder då. Nu har ju läst tyttat att det ska börja blåsa nu eftermiddag idag. Mm. Köper man på sig lite extra nu då, eller? Lite fel dag egentligen. Mm. För att det som, alltså, de flesta börjar som sikta på för helgen, det är lite för tidigt. Mm. Så jag har nog sagt... Mm. Torsdag. Ja. Nu börjar de ramla in. Ja, jag ser det. Och han har inte ätit frukost hemma, vet du. Han tar Magnus, en god... Ja, men det är väldigt vanligt. Alla, man provar ju sältan och kollar liksom hur är de kokta. Allt det här är ju väldigt viktigt. Men här ska jag kunna gå in varje morgon då, så jag har lite dipsås här vid sidan om och så går jag liksom och så. Det är ett väldigt mansdominerat ställe där jag sitter, en tjej någonstans förutom kamerakvinnan. Sofie måste nog komma snart. Ja. Det är inte många, nej. Det är det inte. Det är väldigt få. Det här trodde man ju inte att man skulle vara med om. Det här har man ju alltid hört talas om sen man flyttat till de här västtrakterna. Stå på fiskaktioner. Det ska bli jättespännande att se hur det här går till. Där borta, precis där. Ditt högra. Jajamän, mellanklona för 70. Väster söver ni. 60, en låda 10. Och så spottningar för 60. 60, 61, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70, 71, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 78. 37, 60. Så är rödör i makrill. Vi har en låda ettor. Ettorna kostar kvanta. 50, 51, 2, 3, 4, 65, 6, 7, 8, 9, 62, 00. Jajamensan, vi har den. Tack så mycket. 10 kilo. Tack bock. Det känns som vi sitter i en månraket ungefär. Ja, typ. Eller hur? Det håller åt det hållet, ja. Att vi har inte så mycket plats att röra oss på. Nej, det är menar så. Jag tänkte höjden. Ja, det också. Fan, jag skakar ju så jävla fan. Är det för fryser eller? Det är mest det, men jag tror även att det är annat. Ja. Men det skulle du inte erkänna.
Nej, men är du sådär som kastar dig ut i saker utan att veta om ja, det? Ja, i stort sett. Ja. Det mesta. Om det inte är något extremt. Ja. Men jag är inte rädd för att prova på saker. Alltså. Nej. Men det måste jag säga var något av det. Svettigaste jag har gjort. Det är så, det ser ni säkert där hemma också. Glöm inte vänt sig om här. Han tittar bara rakt fram. Ja, jag kollar på sidorna. Men jag vågar inte vända mig ifall det öppnar sig dörren här. Nej, så är det. Men sen spelar du där då och ja, sen var det, ja. Och sen efter det så blev du värvad till IFK Göteborg. Ja. IFK Göteborg. Men jag spelade handboll i Varta samtidigt. Jag var med i stadslaget i handboll. Men så var det så en helg. Det var det träningsläge med fotbollen och så var det någon handbollsgrej med stadslaget i handboll. Och då kunde man inte vara med på båda. Nej. Så jag valde fotbollen då. Ja. Och sen dess var jag aldrig välkommen i handbollen igen. Alltså, det var så? Nej, det var, så det var ju bara... Ja. Så det kunde ju bli ett handboll också, men det är ingenting jag ångrar direkt att jag inte blev det. Nej, det kan jag tänka mig. Det... Men skulle du blivit lika bra i det, tror du? Eller det... Det är svårt att säga. Nej, det tror jag inte. Inte alls på samma sätt. Men vi hade ju tre landslagsgubbar som blev landslagsspelare sen i handbollen där. Ja. Christer Magnusson och Jarmo Hiltonen och Tobio Lundell. Så det var inga dåliga gubbar jag spelade med. Nej. Och de här ska vi inte steka för hårt nu för att de ska få komma tillbaka sen ner i det här goa fettet här. Ja. Och det vet ju naturligtvis att fisk ska ju aldrig stekas för mycket. Vad sa du? Att den ska stekas för hårt. Det är inte det. Nej. Då blir det torrt och tråkigt så. Ja. Äter du fisk annars? Jag äter inte dagligen så, men jag älskar ju fisk. Alltså. Ja, för fan. Och sen så har jag då purjolök och lite schalottenlök här som jag tänkte... Det är det som är purjolök, va? Ja. Ja, det är bra det. Du har varit inne i ett kök i varje fall. Ja, du har läst det på en meny kanske. Nej, men jag ska nog inte hålla mig till... Jag ska inte försöka göra något i köket. Nej. Men du är glad i mat och sådär annars? Ja. Och uppskattar att vara ute på restaurang och äta gott? Ja. Fan, allt som har med mat att göra, det är underbart. Ja. Men jag kan inte bidra med något själv mer än äta upp det. Samlas ni sådär innan IFK-matcherna nu för tiden och sådär och äter lite gott? Eller? Nej, det är mest dricker lite gott. Ja. Det är inte så mycket mat innan matcherna, det är mest bira. Jo, men någon så här liten... Ja, ibland. En liten bookmaker toast. Något blir det ju. Något så här lite pubmat. Jajamän. När jag blev värvad i IFK Göteborg så ville de egentligen ha en annan gubbe från Varta. Asså? Hon är en av mina bästa kompisar genom alla år. Och han har fortfarande kontakt med. Okay. Teddy heter han. Ja. Började han spela handboll istället? Nej. Men han var den de var ute efter. Det var en forward. Ja. Sen gjorde han en sketmatch, den matchen de tittar på då. Ja. Så gjorde jag en kanonmatch. Ja. Så tog de mig istället. Så det är små marginaler hit eller dit. Man får lite tur på vägen. Ja. Och då började du där och blev succé direkt? Eller? Nej, första året var jag inte med i A-laget överhuvudtaget. Så det tog ett tag. Ja. Sen fick jag debutera 79 mot Norrköping på Ullevi. 79? 1979, ja. Då mötte vi Norrköping. Då fällde jag deras forward Janne Svensson efter 30 sekunder i straffområdet. Straff Norrköping. Det är en bra start. Jag tänkte, vad fan, man hörde publiken, lite jävla sus gick i publiken. Jag tänkte, vad är det för dårar de har fått hit liksom. Och satte de 1-0. Ja. Och sen kommer vår lagkapten fram till mig, Conny Karlsson heter han. Så säger liksom, det är bara bita ihop gubben, det kan fan inte bli sämre nu. Och det kan du inte liksom. Nej. Och matchen slutade 2-2 och det var 4 straffar. Åh jävla! Det var helt jävla debut alltså. Ja. Har du spelat någon sån match efter det som har blivit 2-2 och 4 straffar? Nej, aldrig. Det hände ju inte. Nej. Vad är oddsen på det? Nej, och dessutom. Så blev han som blåste den första straffen på mig där. Ja. Han var tvungen att byta för han skadade sig. Så kom in en annan domare och blåste 3 nya straffar. Ja, det var en jävla debut. Ja. Men sen började det lossna efter det någon gång? Ja. Sen hade jag ju tur att hamna med bra spelare som funkade bra ihop. Men det var en bra generation som kom in där då? Ja. Det var ju med Glenn Strömberg och Glenn Schiller och Tommy Holmgren, Tord Holmgren.
Och framförallt en väldigt namnkunnig tränare. Ja, Sven-Göran Eriksson, tänker du på Sven? Ja. Men han kom in senare sen, eller? Var han kom in, han kom in... Det när du kom in? Nej, jag kom ju dit 78. Och han kom 79. Ja. Sen tog det ju något år eller två innan det började lossna liksom. Ja. Så det var väl först slutet på 81, 82. Ja. Då var då allting började. 81, 82? Ja. Men då hade vi en kille också som heter Torbjörn Nilsson och han gjorde ju ganska mycket kan man säga. Ja, just det, ja. En av de bästa jag någonsin har spelat med överhuvudtaget. Han var en megastjärna där alltså. Ja. Man hade lite erkänt det själv riktigt. Det är så. Ja, väldigt försiktig. Han också säger mjuk som du är. Ja, samma typ. Men det är ni väl allihopa, det är väl ingen... Nej. Eller nu ska du inte behöva roasta dina gamla lagkamrater. men jag känner väl att ni var ju ganska ödmjuka och fina utåt sett. Jajamän, alla var ju bra gubbar. Var det för det funkar så bra. Ja. Och sen var det ju bra att Svennis tyckte ju sen, eller sa så här att jag var i gubbe. Ja. Till mig sa han exempelvis... Du försöker inte dribbla eller göra några konstigheter eller fina passningar och sånt, för det kan du inte, utan nicka undan bolljäveln, glidtackla, spela tufft, det är det du är bra på. Gör det bara. Ja, jag vet. Och sen sa han till Tobbe Nilsson, dribbla som fan, det är det du är bra på, du är grym på det, kör bara. Och han fick ut 100% av varje gubbe, då blir det bra. Och då var det rätt fria ramar. Ni fick de förutsättningar, gör det, och sen kunde ni göra det. Ja, sen att det hände att man... Jag har ju aldrig dribblat, för det kan jag inte. Men att det hände andra grejer utöver det. Men till 99% så var det ju det han sa. Och det var därför det gick så bra. Ja. Och sen vann ni allting egentligen. Ni vann Allsvenskan och ni vann UEFA-cupen. Ja, och 82 var ju allting. Vi spelade någonting som heter Tipscupen på sommaren. När man spelar mot utländska lag. Ja. Det var en jävla bra grund att stå på faktiskt. Inför de här stora turneringarna, Champions League och de här. Så den vann vi. Och sen vann vi Allsvenskan, vann Svenska Cupen och vann UEFA-cupen. Då var jag rubbet. Ja. 82 var jag helt enormt år. Men var det så där att ni tog ändå en match i taget, eller gick ni ut och hela tiden och var så lite kaxiga? Eller? Nej, för fan. En match i sänder. Ja, det är så. Jajamän. Nya förutsättningar inför varje match. Ja. Så man går inte och tar någonting för givet. Nej. Men sen då, ni spelade första matchen mot Hamburg hemma. Ja. Det var inte en chans att ni skulle vinna så där. Nej, egentligen inte. Nej, Hamburg var ju ruggigt bra lag på den tiden. Och Frans Beckenbauer gjorde sina sista matcher där i Hamburg. Han spelade det, ja. Han var inte ordinarie just då, tror jag. Men, nej. Men vi var ju med 1-0 på Ullevi. Ja. I mål i sista minuten. Och vem passar fram den? Ja, det var jag som näckade ner den till Thor Holmgren och för mig. Så blev det 1-0. God känsla. Ja, fy fan. Fan vad god känsla. Och de här kaxiga tyskarna då. Ja. Och sen när vi åkte ner dit 2 veckor senare. Ja. Då hade de tryckt upp vimplar. Så de gick och sålde på stan. Ja. Hamburger Sportverein, UEFA-cupmästare 1982. Det är innan matchen är spelad. Tror du det är bra tändvätska eller? De jävla kaxiga jävlarna trodde att de skulle vinna redan innan matchen. Ja. Och det var det felet de gjorde egentligen yes. Det var fansens fel kan man säga då. Ja. Så att Svennis hängde upp en sån på insidan på omklädningsrummet. Det var jävligt taktiskt faktiskt. Man blev ju galen då för fan. Ja, det är klart. Och då var det lätta steg till någon form av middag på kvällen. Och herregud. Då var det... Det var, kan man lugnt säga. Och sen hemresa och så firade de vid Poseidon eller någonting. Kom ja, det var ju magalust. Det var det? Ja. Det var överallt. Ja. Men det är ju inte varje dag om man går och vinner någonting sånt här ute i Europa, svenska lag. Malmö var närmast mot Nottingham Forest där, 79. Okay. Då förlorade i finalen med Europacup-finalen. Stod Peter Shilton i mål då? Yes! Jajamän, och Trevor Francis och gubbarna spelade för Nottingham Forest. Men sen så efter IFK sådär så vet jag att du åkte ut i Europa och spelade lite grann va? Det... Ja, jag fick ju chansen där. PSV Eindhoven fanns ju ett lag som heter, eller finns fortfarande. Det är Holland. Ja, Holland. Och det var ju lite svensk lag för Björn Okvist och Peter Dahlqvist, Torbjörn Nilsson och Ralf Edström hade ju spelat där tidigare. Ja. Men jag fick aldrig någon riktig chans att göra mig som mittback, utan våra tränare tyckte att jag skulle spela mittfält, jag skulle spela forward och
Ja. Och till slut så blev jag ju bänkad tack vare att jag var en dålig forward. Ja. Och då tänkte jag, nu skiter jag i det här, det är ju löjligt. Vad fan ska jag göra här, sitta på bänken bara för att jag är en dålig forward. Så jag flyttade hem igen då, så då hade man ju lite halvtaskigt självförtroende naturligtvis. Ja. Men då kom det hem och gjorde succé inte direkt. Vi torskade ju SM-finalen mot ÖIS. Åh jävla. Så att det var ju lite halvtråkigt. Men det var ju ändå ett Göteborgslag som vann, så man kan ju ändå trösta sig lite med det. Så kan man glädja sig åt det lite grann då? Ja. Men sen började det ju igen. 86 var ju semifinal i Europacupen mot Barcelona. Oj! Det är ju nuvarande Champions League. Och vi slår dem med 3-0 hemma. Ah. Det kan ju bli 6-0, de var inte i närheten. Asså! Nej. Och sen är det returmöte då, 2 veckor senare. Då har Tommy Holmgrens lille son Daniel varit uppe på kamratgården och han hade haft vattenkopper. Ja. Och det hade inte jag haft. 26 år. Ja. Så jag får ju vattenkopper och missar den jävla matchen där nere. Så jag ligger hemma och tittar på tv. Ja. Och det blir 1-0 till Barcelona, 2-0, 3-0. Nej. Och så vann de på straffar till slut. Fy fan, vad det jobbigaste att vara med om. Är det ett jobbigast fotbollsminne? Ja, jag tror det. Ja. Tror det. Ja. Så... Och den stackaren som fick ta din plats där då, han kan ju inte varit allt för... Det är ju du är tufft att axla det. Ja, det var Ruben Svensson som jag hoppade in som mittback. Nej, det är ju erfaren så va? Men ja, nej, men han spelade inte mittback. Det är ändå skillnad. Han spelade ytterback och mittback. Ja. Nej, det var jobbigt. Ja. Vi kör i det där. Åh fy fan, vad gött. Kör vi i det så. Min fan vad suveränt det ser ut. Och så tar vi och skivar ner lite. Jag höll på att säga att det är färskpotatis. Det är det inte, men det är sån här god delikatesspotatis. Jag har kokat en kastrull. Okej. Så tar vi det och skivar i det lite lätt. Fan, nu blåser det lite mer va? Ja, men inte mer än 40 meter per sekund. Nej. Men jag tänker bara, nu börjar man skaka lite. Ja, du menar att du fryser? Jag frågar ju där nere om du vill ha några stärkande. Nej. Nej. Men, det... men sen är du är en sån där god göteborgare som verkligen håller i, som hittar på så mycket roligt tycker jag. Du, alltså, det känns som du är en av de godaste göteborgarna som finns i landet just nu. Det finns så många andra som du har axlat. Det är väl att ta i, men jag gillar att ha kul. Ja. Man ska inte lägga energi på saker som är tråkiga, det gör jag. Och det var det som var lite roligt när jag ringde dig och frågade om du ville vara med och du visste inte ens vem jag var. Och så en liten YouTuber säger och så säger jag, nej men det blir hur kul som helst. Vi spekar in i datum och jag sa såhär, nej men vi hörs några dagar innan. Nej men det är spikat så vi ses. Sådär. Och det tycker jag är väldigt fint sådär att... Men det är ju inte så att man liksom ska göra det för att... Man ska, alla ska tycka att man är trevlig. Jag är som bara, det är normalt bara, jag är som mot alla. Ja. Så det är inget svårt. Det måste vara jävligt svårt att spela olika roller som en del gör. Ja. När du möter vissa personer, då är de den personen, så möter de en annan. Då ska man vara någon annan. Ja. Hur fan, vad jobbigt det måste vara. Ja. Men jag är kapten mat nu, vet du. Så det är ju en roll jag spelar. Ja. Men du lär samma grej med den då? Ja, det är jag faktiskt. Det är att jag hakar på med min... min kavaj och min uniform. Ja. Så blir det. Men vad har du gjort tidigare innan det här? Du, jag har varit i restaurangbranschen i hela mitt liv. Började jobba på Viking Line, var där i 4 år, men som servitör, så jag aldrig varit kock så. Nej. Men sen senaste 25 åren så jag har jobbat i Borås, haft konditori, café. Drivit kioskerna på Borås Arena i 15 år. Oh, jävlar. Från 2005 till 2019 drev jag dem. Så jag hyrde det av Älvsborg då. Ja. Så att... Så du har sett mycket fotboll och så? Ja. Eller du kanske inte ser så mycket när du är på där? Nej, det är sant. Nej. Men jag brukar säga att jag har gjort 225 raka allsvenska matcher. Har jag varit med. Har du varit där och jobbat? Och varit där och jobbat. Ja. Haft annan personal. Och det skulle du veta när IFK Göteborg kommer. Kommer ihåg de första åren. Då hade jag 100 personal
som jävlar. I kiosker och korvstånd och du vet allt det där som publik. Men då hade vi 17 000 åskådare nästan på arenan då. Vet ja, du? Ja. Det var ju, nu kommer väl, hur är det, kommer IFK snart, kommer den här kvinnan? Jo, det är ju, nej, det är ju start, nästa match i Värnamo och sen ja. Är det Älvsborg tror jag, sen ja. Är det AIK och sen sista matchen har de Varberg. Ja. Så att det är fyra matcher igår ja. Nu. Så att, nej men det har jag gjort. Sen sa jag någon gång att när jag fyller 50 så måste jag göra någonting annat i livet. Fan, det är en slitig bransch, jag jobbar många kvällar och helger och sådär. Och frugan, hon har ju tagit hand om våra tre fantastiska barn hemma i alla år. Och tänkte jag måste hoppa ur restaurangbranschen. Ja. Och då visste jag inte riktigt vad jag skulle göra. Sen började vi med detta som en liten hobby för snart fyra år sedan. Och nu så håller vi på med detta. Men tyckte ni likadant båda två då i början, eller var det någon som var emot eller inte? Nej. Ja, det är nog samma matintresse så. Nu tror jag, nu ska vi titta på den här lilla makrillen här. Hur ser man det då? Nej, men du ser att den glider isär ja, i lamellerna lite ja, grann okay, sådär. Okay. Och så tänkte jag vi ska duka upp. Åh jävlar. Oj, det är stena båten där. Stena Götlandica. Den har väl gått där i alla år då. Ja, det är ju en gammal klassiker man har talat om länge. Göttan kallas den tror jag. Göttan? Göttan. Ja, det är möjligt. Oj, tack så mycket. Så, varsågod. Vilket samarbete vi har. Det är ja, jag gör ju väldigt mycket. Jo, men du håller i servetterna. Ja, så det kan du iväg. Säga att frugan nu kommer ner sen. Men jag fick hålla i servetterna. Så ja, det var det jag gjorde här uppe. Så där. Och så är det en liten... Alltså jag tycker någonting som hör det till då, va? Det är en liten citronbit. Dill, hoppa ju över, jag har dill här nere, men kan inte hålla på och fjanta oss med dill här nu. Nej, dill är inte det viktigaste, va? Nej. Men det är ändå gin tonic-dagen, va? Så att vi kan ju börja träna på att skära citron. Det här har du gjort fantastiskt, alltså. Fy fan. Nu har jag inte smakat av det, men jag hoppas att man, det ska... Det ser ju så jävla gött ut, så det är löjligt. Det blåser det på. Ja, nu känns det bra. Nej, bon appetito. Ja, tack ja. Så mycket. Vi ser hur man får till det här då. Ja, fy fan. Vad gott. Nu. Helt suveränt. Smälter ju munnen för fan. Eller hur? Ja. Men det är ju det, när man har bra råvaror så är det svårt att misslyckas. Jag tror till och med att du skulle kunna lyckas. Nej, nu tar vi i för mycket. Nej, det kan jag säga att jag gör inte. Ska vi se ut spenaten här? Ja, fy fan vad gött. Men i all enkelhet står vi här uppe. Ja. Men du, jag tänkte på det. Eftersom du har jobbat mycket med Älvsborg så har du aldrig... Eller spelar du ut fotboll någonting själv eller? Jag spelar i Kina IFs B-lag som putte. I mellanstadiet tror jag. Ja, okay. Jag var dålig. Jag var dålig. Eller dålig. Jag hittade inte det nöjet. Och så min pappa, han var inte att titta på. Men han liksom... Ja, men då... Jag hade inte den supporten hemifrån. Nu är min pappa bra på väldigt mycket, men att komma på sina barns fritidsaktiviteter var han väldigt dålig på. Ja, men där har du en stor del av att varför man inte fortsätter, eller varför man inte börjar då liksom. För det var ju det min farsa höll på med hela tiden. Ja. Hade inte han höll på så kanske inte jag hade gjort det heller, vad fan vet jag. Nej. Skål på det, Glenn. Nu kan vi väl, nu har det gått så lång tid där uppe, nu har höjdräslan slutat här. Ja, det är bara man ska... Och du sitter på här också. Sitter och göttar dig där. Ja, nere på bron där. Ja. Åh, fy fan vad gött.
Den var bra du. Så är lite söt, nästan ja, lite den, god, lättdrucken. Den är ju faktiskt jävligt god. Men den är lite för dyr bara, men det är bara för att det är ett litet bryggeri. Ja, precis. Det är hantverksbryggeri. Ja, och så har de ju lagt ner så mycket jobb på det här ja. För att det ska smaka någonting. För ja. De här Åbro och vad heter de? Eriksberg och ja. Allt det där smakar ju precis likadant. Jajamän. Det här är ju inte smaken då. Absolut. Och det tycker jag kan vara gott att dricka några sådana här också. Men, ja. Så att det ska man absolut kosta på sig. Det är inte sådana man dricker en hel kväll. Det är det inte volym eller så? Nej. Men de 10 första. Och så är det han Niklas Andersson va? Jajamän. Han är också en god göteborgare. Jajamän. Skitrolig. Ja, eller hur? Riktigt rolig är han. Och sen han som är längst bak där, Mattias Gustafsson heter han. Han är också... Han står... Vad fan är han? Han vränger den hitåt. Där borta är han. Ja, okej. Ja. Du var ju med i landslaget där och spelade mot England. Ja, jo. Och det kan man väl säga, det var väl, vad var det? Var det Glenn Hysén mot England eller hur var det? Ja, men... Det... Om man ska tro de brittiska tablå-tidningarna. Så var det ju inte egentligen, men... det var en sån där match där man kände att man kom rätt till det tiden, va? Mm. Det var ju inga skitgubbar man mötte då heller, Gary Lineker och John Barnes och gubbarna. Ja. Och Lineker är en av de största i brittisk fotboll. Ja, och jag var lite annan, Brian Robson och de här. Ja. Och sen blev det huggsex om dig i de brittiska klubbarna. Ja, det var faktiskt United. United var ju på som fan. Mm. För Alex Ferguson. Mm. Men jag tackar nej för att första gången jag tackade nej till Ferguson, det var bara för att Svennis tog jag vid Fiorentina. Okej. Okay. Och då ville han att jag skulle komma dit. För jag flyttade till Italien istället för till Manchester. Men vinna liga med Liverpool första man gör. Man kommer dit. Ja. Åker buss runt om i stan. Ja. Bara bucklar så här. Ja. Alltså det är, man får rysningar bara tänker på det. Ja. Och det är, är det ett av de största minnen där också om vi pratar om när du låg hemma i vattenkoppor eller vad det var. Ja. Det var ett av dina sämsta minnen. Ja. Var det med Liverpool ett av dina största eller var ett av dem. Men det största är med Blåvitt är ju liksom UEFA-cupen 82. Ja. Det ja. Slår ju ja. Allt. Det slår allt. Ja. Sen tror fan det är ju för att vara kaxig att man inte ska att inte det skulle flöt som fan lite stort. Och vinna med Liverpool. Men det var ju så kom ju från ingenstans det med Blåvitt. Ja. Liverpool har ändå varit ett kanonlag genom många år. Mm. Mm. Och var ju lite, inte tippade att vinna, men... Mm. Men grejen var ju den att när vi... det året då. Jag kom ju dit i augusti. I maj samma år, 89. Mm. Då var det ju den där Hillsborough-katastrofen. Ja, just det. När läktaren rasade. Nej. Ja. 96 eller vad det? Ja. Ungdomar dog. Det var ingen som var över 30 knappt. Nej. Så det första vi fick göra när vi kom dit till Liverpool var att åka runt på olika sjukhus och hälsa på de här stackarna som låg i respirator och grejer. Fy fan. Så det gjorde mycket till att man hade revanschlust eller liksom att ge järnet för det här laget då. Mm. Och då blir man ödmjuk i livet. Ja, fy fan när man ser sån skit. Ja. Det kan man få... Mm. Och sen idag när man tänker på det, fy fan vad hemskt. Ja, det är klart. Åt du mycket fisk i England? Var det fish and chips på pubbarna? Ja. Ja, det var det ju, men det var inte så att jag käkade det jämt. Nej, för fan, det var ända för sliskigt. Men det var så på den tiden, man gick ut och tog en bärs efter matchen och sådär, eller? Ja, efter matchen, de hade ju någonting som hette Players Lounge. Och det var ju efter matchen så gick det in i en pub på arenan liksom. Mm. Och där satt man ju och drack bira och lite annat. Speciellt för er eller för fönster? För vänner och bekanta. Ja. Och... Mm. Även om det hade varit bra stämning på matchen med motståndarna så kan ju de komma in. Ja. Men så var det aldrig med United. Det var aldrig bra stämning. Nej, det kan jag tänka mig. Mm. Men det här var väl hyfsat va? Det här? Ja. Ja, det är jävla. Eller? Så här höghöjdsmat. Mm. Och så kunde man käka två sådana här grejer till. Men alltså, nyfångad makrill. Det märks ju att det är på riktigt.
Men du, jag tänkte, jag dukar undan här och så ska jag bjuda dig på en decent gin tonic. Ja, okej. Okay. För det är ju ändå gin tonic-dagen idag. Ja, jag hörde det. Jag hörde det. Så att, står du kvar och så ska jag rigga ordning lite grann där så är jag tillbaka. Ja. Springa ut i baren bara. Jajamän, det är lugnt. Gött denna. Här på dig, Charlie. Den gick ner gött. Ja. Tackar. Det var riktigt trevligt ska jag säga. Ja, nej, men det är smakar. Vi ska åka upp till Lindome bryggeri och... Odd Island, ja. Ja, just det. Odd Island. Ja. Särö är det, va? Det är Odd Island. Ja, men de har ju ett upp i Lindome, eller de kontoret där, va? Det är ju det från Odd Island kommer, tror jag. Från? Odd Island. Särö. Jaha, var det ett skämt? Ja, det, ja, det är ju ett borsvits. Det fattar inte jag. Nej, nej. Det rullar, det rullar. Jävlar, vilken service. Det är som hemma, eller? Ja, det är också service, kan jag garantera. Ja, yes. En liten avlång sån där och så tar vi en sån där. Och sen ska vi se Hellströms gin. Det är en tjej på Gotland som har börjat med de här. Jaha. Väldigt framgångsrik. Hon plockar enbär utanför farstukvisten. Och så börjar hon göra gin för några år sedan. Så att... Nej, jag har aldrig hört talas om det. Det finns ju mycket gindestillerier i Sverige, men det här är faktiskt en av de vassaste. Får vi se. Vi tar en liten fyra där, va? Ja, det såg ut som en fyra ungefär. Ja, eller hur? Så, vi ska göra en gin tonic royal. Vad innebär det? Nej, det vet inte jag heller. Men jag kom på det innan, när vi satt och pratade, jag kommer att kvinna. För att alltid när jag har gäster så brukar jag i varje fall erbjuda dem om de vill sabrera en flaska champagne. Och sabrera innebär att man skjuter av korken, att den flyger iväg. Inte upp mot ett kyrkfönster som här. Vi står ju vid Masthuggskyrkan i Göteborg. Det har jag säkert glömt att säga. Och sabrera innebär... Har du sett någon som har skjutit av korken så? Liksom, nej, tror jag inte. Nej. Har du hört talas om att man gör det? Har talas om det har nu gjort, men jag har aldrig varken sett det eller varit i närheten av det. Nej. Varför gör man det? För jag gör det för jag tycker att champagne är ju lite dyrare, det är lite festligare. Det är ofta det är lite fest och glamour och sådär när man dricker champagne. Ja. Och då kan man göra det ännu roligare, då kan man liksom sabrera och skjuta av korken så. Ja, det ska vi sen se hur man löser hur du gör det. Ja, hur du gör det, jag! Då åker illa flaskan åt helvete. Jo, och en gin tonic royal. Tänkte jag att vi toppar gin tonicen med lite champagne. Oj, med det, lite gula nu är det överkurs. Ja, eller hur? Det är överkurs. Nu är det flott ska det vara emellanåt. Så. och när man sabrerar då så letar man efter... Du ser att själva flaskan, den är, du ser lite sträck där. Den är limmad ihop där. De har ju tryckt ihop själva flaskan. Mm. Och här uppe är flaskans svagaste punkt. Så du ska allvar talat ta nu den här glasgrejen, väck. Och nu ska jag bara, eller du ska jag säga, du ska bara liksom lätt dra till det så. Och så kommer korken att poppa iväg. Tror ni på att Glenn kommer att fixa det här nu? Jag riskar att flaskan åker med här nu. Nej. Lite gott sådär. Okej. Ska man börja där eller? Ja. Ja. Det här. Men det var ju inte så svårt. Nej, eller hur? Det var nog preparerat, tror jag. Det här är faktiskt den snyggaste sabrering jag sett i hela mitt liv. Ser du vad perfekt den är? Nej, men du ser precis vad rak och fin den är. Jajamän. Skvätt inte ut någonting. Nej, det var ju grymt. Ja. Fy fan, det är gift. Och det är nu det blir GT Royal. Det ska fan sabreras. Ja, nu ska det sabreras. Så min vän. Hur fan, vad gött. Skål. Skål och tack för hela den här erfarenheten. Det är jag som tackar för att du ville komma. Det är jätteroligt. Ja, problem. Och
alla tittare, om ni uppskattat det ni har sett både där uppe och här nere och i fiskehamnen och allting, så gå jättegärna in och prenumerera och gilla och allting, ni vet att det är bussigt så, och lyssna på Gott Ämna och köp sådana här Gott Ämna öl och det låter bra. Ja, och bara vi är alla goa göteborgare. Tack så jävligt mycket för en erfarenhet, rikare. Skål. Ha det jättegott, tack för alltihop. Tack så mycket. Cheers. Tack. Cheers. Oj, oj, oj. Det är ju fan vad gött. Nu är det... Nu ska jag fundera på vilken dag det är. Nu är det tisdag igen. Det var gott. Tack så mycket, Ile. Helt suveränt. Jättekul. Jättekul. Skitkul. Skitroligt. Verkligen, verkligen. Har det gått bra där bakom? Ja, jättebra. Ja. Jag är glad att jag är ner igen och du kommer aldrig mer få upp mig en sån här. Jo, jag åker gärna upp igen, men då ska jag ha 7 sådana innan.